Ja, en solig och vacker vinterdag. Perfekt för att ge sig ut och undersöka lite ödehus. Och det här speciella ödehuset har nämligen en geocache som vi ska ta lite reda på. Så välkomna till geobloggen. Ni som har varit med ett tag och följt kanalen kanske kände igen laggården som var i bakgrunden när vi introdelen. Det är en laggård som jag utforskade för några videos sen som jag tänker länka till i beskrivningen. Så ta gärna en titt på den. Ganska stor laggård i 3-4 våningar. Men byggnaden vi ska kolla in idag ligger där borta bakom mig. Så vi går och kollar lite närmare. Jag tänker att vi går in. Det ser ut att ha 2 våningar och väldigt många dörrar att titta in i. Och för många år sedan fanns en herrgård här. Malmögård var belägen strax intill nuvarande Bråvikens pappersbruk på Malmölandets östligaste del, nära Bråvikens strand. Den lilla herrgården uppfördes i en våning med fasad i vit puts på 1800-talets början. Byggnaden vi ska titta på idag ligger en bit ifrån själva herrgården. Den användes som förrådsbyggnad i 2 våningar. Ja, det var synd att den revs. Det hade varit intressant att se hur den herrgården såg ut idag. Men ja, vi ska titta närmare. Vi går in. Gammal brandslang. Mycket skit är det. Mycket skräp. Ser ut att vara ett gammalt förråd. Vi går vidare och utforskar. Vi leder nog in till det där rummet som vi tittar in i precis. Det gäller att se upp för alla spik som sticker ut från väggarna. Man vill ta sönder kläderna om man smyger in där. Ja, nu ska vi undersöka. Jag tror att vi är i det rummet där cachen ska finnas. Det här ser ut som ett misstänkt hål. Nej, inget där. Fyra glasflaskor, det står inget årtal på den. En liten gammal etikett på den här, men jag ser inget årtal på den. Vi kollar i de andra 2 rummen för att se om vi hittar någonting där. Vad är det som ligger där? Det här är ju cachen. Det är ju kanske märke där. Dock ser det ut som att någon har slagit sönder cachen. Ja. Jag hittar ju ingenting i den. Så här, du skulle kunna hitta en nano eller en liten annan behållare i den. Den där går inte att ta bort. Den där går inte att ta bort. Högtalaren sitter här. Den går inte heller att ta bort. Knapparna, ja, de
som gick att ta bort, men det var ingenting där. Jag höjer volymen. Det var ett gäng killar här med stora baseballträn som bara banka slog på mig. Det var så det ligger till. Då är frågan vart själva behållaren med loggboken är. Vi får undersöka och se om vi kan hitta den, annars så fortsätter vi att titta vad vi hittar i det här huset. Där ligger ju något. Det här ser ut som en typiskt geocache-hållare med pappersremsa i. Det var i loggboken. Vad fasen? Den hade de behållit. Men slagit sönder själva liksom. Ja, vad det nu var. Radion. Jag skriver in här då. När man upptäcker en cache här som är liksom sönderslagen eller på något sätt inte är som den ska, så är det väldigt bra att man gör en underhållslogg så att ägaren till cachen får reda på att någonting är fel. Frågan är ju, den här låg helt öppet på hyllan och skulle liksom bara gömma den någon annanstans så man inte kan hitta den så där lätt. Jag gömmer den där bakom så länge så får jag meddela CEO att någonting är fel. Så får jag skriva det att den står bakom den står bakom en stolpe eller någonting. I första rummet till höger man kommer in. Så får de åka hit och undersöka den. Ja, någon kanske vi undersöker vidare. Här hade vi ju sett alla rum så vi går ut. Dörren borta var ju låsta. Jag ser en dörr där borta. Den kollar vi in. Den satt ju också fast. Vi får gå runt på framsidan och kolla läget. Det var allt för den här gången. Tusen tack för att du tittade. Glöm inte, prenumerera, gilla och kommentera. Det är mycket intressant med sådana här hus, det är det. Och fler sådana videos kommer det bli under det här året. Hoppas ni gillade historien och om Malmölandet också. Fick reda på lite historia om det. Mycket har ju skett i det här området sedan den där herrgården stod där. Tack så mycket, vi hörs snart igen. Hej då!